Där kommer gula, tålamod nu. Kaspar, jättebra! Kom ut Viktor, hela vägen! Linjen! När vi har boll Viktor, hela vägen ut. Vi börjar alltid hela vägen ut. Och han är där. Kom upp här, här Viktor, här! Och de har bollen, och jobbar vi hem, vi är ett lag. Vill ha Kaspar, vill ha Kaspar! Vill ha boll! Kaspar! Vi vill ha boll på fötter, inte på ytan. Moses, kom in! Eller?
Viktor. Jättebra Viktor. Kom hela vägen ut, hela vägen, hela vägen. Viktor, Viktor. Här. Kom Mose. Kom Mose. Sakta rygg. Bra! Varenda gång du kommer att spela så kan jag alltid spela mellan dig och Bocco. Så våga spela in centralt. Jättebra Anna. Alla måste ta jobb med nu, Chris. Ja, Isak, precis. Jobba ifrån. Jobba tillsammans med Chris. Bra, Victor. Gula, jättebra. Och sen gå ifrån Viktor, gå ifrån Viktor. Hur går det?
Underbart, Moser! Kom ut, kom ut! Hela vägen, hela vägen! Jättebra, Moser! Bra, gula! Jättebra, gula! Vila boll, Chris! Vila boll, Bocco! Vila boll, Viktor! Där ja, där ja! In jobb! In i mitten, in i mitten, in i mitten! Där! Så fort de vinner bollen! Victor, jättebra. Ja, måste. Kan du göra det? Ja. Ja. Ja.
Bra Leo! Du kan antingen vara bättre på att möta. Bättre på att möta. Leo. Eller ta med dig bollen fram. Ända spelet Gustav! Killar, kom hit. Måste röra på sig. Åko, prata med dem. Simon! Killar! Vamos a Ángelo. Ángelo. Gaspar, lite mer att du vill ha bollen istället för att bara springa ifrån. Eller kroppen bakom. Visa! Lando! Gula! Hela vägen ut! Bra Chris! Ah, bra Chris, jättebra position. Kör, kör, kör! Den är på mig! Ja, ah, det är bra. Kaspar, prata med dem. Prata gula. Isak, prata. Joel, gå till längre upp! Precis, jättebra. Ah, ja. Håll i lite, Mossa, håll i lite. Mossa, Dinos, kom. Mossa, höger back. Mossa, stå. Du är vänster back, jättebra. Tänk mitten. Jaga bort. Vi ligger lite längre bak. Vänta till dem. Ingenting händer. Det är bara så här. De får springa mycket och vidga bort. Precis, vi väntar lite på dem. Du springer och jobbar lite sidlängs. Precis. Vänta till de kommer lite längre upp. Och sen trycker du på dem. Det blir inte fel om de bara är vid backen och så trycker jag på. Så det är det vi inte borde. William. Åko. Ligger vi lågt eller? Håll på barn, håll på barn. Alex. Ja, Sondre. William, lite längre upp. Alex, ut på sidan. John, i mitten. Att ni är spelbar, Matti, du måste ropa när du har läge. Lugnt, Sandra! Lugnt!
Moses, det var falla. Moses, fall. Aktori! Fall. Framför Elias!
Du ska stå i mitten och när bollen ska ut i kanten, då får du gå. Alltså, vi ska vänta tills den går på kanten. Ja, så är det. Tack. Det är lite olika. Nu ska vi prova att inte pressa dem, utan nu ska vi försöka att... Ja. Du är ändå fyra backar. Gå, gå, gå! Han slår en fin! Fin! Vi ska inte gå på deras mål. Varför gör du en liten Rabona och sen en 360 och klackar in den i högra krysset? Det kan du också. Och sen så här innan den kommer krysset klackar den ner. Så jag han springer fram till mållinjen. Ni som är vingbakar, när vi kommer högre upp än gula linjen här, så tar ni inkasten och inte låter dem gå till att det inte är mittbacken som kommer upp. Då kan ni heller tänka att ni har mittbacken som spelar och kastar till. Så att när mittbacken kommer ut här så blir det så jättetrångt. Då kommer ni liksom aldrig ut med laget. Bra Simpa! Men vi har bytt en halvlek. Här ska vi bara... nu kör vi. Nu blåser han. Killar, vi jobbar ut. Kom an, vi jobbar en kort paus. Kom an killar. Ja, gula. Lugn killar. Mitten måste röra på sig. Bakom, kom upp lite. Du ska falla ner. Du ska komma emot va då? Ska visa dig där. Så ja. Nu är du här ute. Nu är du här. Bra, Elias! Bra position! Skjut! Bra, Elias! Bra, Elias! Bra, Elias!
Tålamod. Bra, Bocco. Tålamod. Nu pressar vi. Okej, Delano. Tillbaks igen, tillbaks igen. Elias, kom hem. Hjelp, ta din opp. Precis. Ja, ja. Ligger vi rett, killa? Ligger rett? Kom ut. Kasper, kom hem. Helt ut, han ser deg. Kasper, titta vart du är i förhållande till Delano. Visa dig i mitten, Manu. Såja. Simon, falla ned lite så du kan bli spelbar. Olo var nära 400 grader. Ja. Inte på. Simon. Lycka att du kommer lite längre ut så att inte Delano behöver komma hela vägen ned. Där, jättebra Elias. Bra passning. Jättebra Elias. Helt rätt. Benen på det var nå. Bra gula, bra Bocco! Bra det där, ska du! Visa dig! Underbart gula! Bra Elia! Bra gula för Jalaberg! Kasper, Chris, byt! Bra Kasper, jättebra! Lugn och ro, låt Chris styra! Kasper! Vi kan stå kvar här, Dinos, i lugn och ro. Du får de här metrarna. Bra! Spring bra! Bra Daniel! Du pressar idag! Ja! Vill du ha kastan? Hjälp honom! Hjälp varandra! Kolla mitten! Det där! Vänster och smitt! Thank you.
Gillo! Killa! Börja passa bollen till varandra nu, okej? Okay? Du får inte gå framåt hela tiden. Ta fram boll, kolla hem. Det är inte bråttom någonstans. Kaspar, gå ifrån, Kaspar, gå ifrån. Ifall vi har bollen, då kommer inte de kunna anfalla. Då låt oss ha bollen istället. Kom hem! Simon! Inte stick ifrån. Jag ska inte vara ute. Bra, han får då. Dino, du vågar ta fram bollen. Du får hitta det hjälp till dem igen, okej? Ta fram bollen lite här. Offside. John, jag ska slå dem mera ner mot hörnflaggan. Martin, mixa det. Jag ska linje.
nå längre ner så du. Ta tid, Gustav. Ta med den utåt. Daniel! Elio! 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 Elio!
Kom igjen, Daniel. Spurta plan. Ja, snakk, ja. På topp, på topp. Gjør det, Simon! Kom igjen, boll. Kom igjen, boll. Matte! Det er ikke Simon! Bra, Matte. Bra, Matte. Come on!
Moses, kör det 2 minuter till, okej? Stenhårt, 100%. Bra Matti! Bra Chris! Så fort Chris eller någon vill ha boll. Felvänder med resten, det är bara spela. 4 minuter kvar, kör vi! Kom igen nu grabbar! Noel! Inget där nu! Jag vill ha då! Det är bara Noel! Passa bakåt Langslinjen.
Samlas lite snabbt då. Ett snabbt ut. Samlas snabbt bara.